kväll allesammans. Nu ska vi filma vid den här ladan som vi har varit tidigare för att se om det händer någonting många gånger. Men vi har ju inte varit när det har varit så här mörkt på kvällen. Så jag hoppas ni följer med på den resan. Kom gärna fram. Oj, titta man upp. Oops. Paraskopen. Jaha. Tackar, tackar. Kan vi göra så en gång till? Eller gå, rör vi någon antenn. Vill ni ge till känna om det är någon här? Ja, där ligger det också en boll.
Har du namn tillbaka? Jo. Snäll och ge er till känna. På något sätt. Alltså, var de här? Någon. Thank you.
Finns det någon här som vill kommunicera kan ni väl lysa upp en boll eller röra vid en tänd. Come on. Jag tänkte ni behövde sällskap. Men.
Nej, ingenting. Jag funderar. Är det någon här? Kan du gärna gå blinka på någon boll eller lysa upp periskopet. Väldigt lugnt. Är det ingen här? Jag tänkte testa. Jag har ljudet igång. Det är som en fördel. Ja, då kör vi igång då. Kanske. Ja, det gör vi. Nej. God kväll. Finns det något med oss i kvällen? Ja. Vem är det som är här? Kan ni presentera er? Hur många är ni här? Skulle ni kunna gå och lysa upp någon boll eller periskopet som är där borta? Vad gör ni här då? Var det någon som läste här också? Ja, men behöver ni väl väsa? Nej, inte.
Kan ni inte lysa upp någon boll? Eller gå och klappa på Kasper. Ja, jag får tacka för samtalet. Tack, tack. Hej då. Har vi någon med oss? Oh, I don't know. Så där, nu har vi varit här och undersökt lite grann, men det hände ju inte så absolut mycket här, så
Ja, periskopet var väl igång och så var det väl en blinkerboll som blinkade, men det hann ju inte jag få naturligtvis. Och så, ja, den här minipodsen som pep där bakom. Så tack för att ni tittade.